Vart? Åh oh shit, ja, det är bra, tack. Tack, det ska jag också se till att göra. Perfekt. Så. För mig så är det waiting game. Oh, jag tror det kraschar. Jag hoppas bara jag hade korrekt settings nu, annars kommer jag fan för damp. Vad kör vi för bana? Vad fan var det? Det är den här med garaget som alla kör på. Aha, okej. Okay. Franska kartan är också lite känt som. Okej, okay, så nu när allt gått åt fullständigt helvete med hosting och allting sånt, så yes. We need to locate a... Du ser i alla fall att den hoppar ur recordingprogrammet på när ni pratar. Okej, okay, jag har viss... Ljudet. De är inte... Vänta. De är där nere. De är inte i garage, men... Nej, det är de inte. Är de i serverrummet? Ja. Kollar serverrummet. Jag har en Mira. De är övervåningen. Yes, serverrummet är tomt. Bra jobbat. Är det bara jag bara försöker göra min Twitch-drone. Vad sa vi de har? De har en Mira. Mira Smoke. Castle. Förvänta er att de kommer stå på balkongen och akta för spawn picks. Ja. Det är så mycket fönster här så det är sjukt. Det blir helt sjukt alltså. Jag vet inte längre vart jag ska kolla så jag får ju huvudvärk. Jag kommer inte ihåg var kameran är. Jag har ute eller? Den är nere vid garaget. Jo, men jag inte riktigt vidare, så är det... Verkar inte som att de här gäller spawnpiggar också. Inte ännu i alla fall. Nej. Det är bara naturligt att de skulle ta det lite försiktigt första matchen. Vi skulle kunna smoka rakt in. Men vi kanske behöver ta piano förresten. De är säkert under med någonting. Nej. Har vi en plan? Nej. Inte än. Timad och klar. Det kommer. Oj. Var tar du elden ifrån? Skjuter upp fönster till piano. Piano klar. Jag dronar lite. Jag försöker... Ella i trappan! Jag... Det där var ett misstag. Mira. Okej, de har ju stängt in hela office. Så office är instängt. Det är antagligen... Utgå från att det är någon i badrummet också. Badrummet är barrikaderat. En nedanför. Vid sodomaskinen. Men det dit inte upp. Okej. Ja, min Twitch rörde fast upp. Jag fick ett mirrorfönster. Det är på början. Jag prövar att distrahera dem vid badrummet. Trappan. Jag tror det Ella trappa. Tomt i B, men yes, de Ella är inne vid A. Vi börjar få lite slut på tid. Ja. Granat kommer. Ah, fan också. Akta, titta bort. Oh, har högt mig genom stolen, castle. Man till vänster. Det var de är inne vid A. Femton. Jag går ner. Har vi smoke? Nej. Bakom oss, nedanför oss. Fan också, det här går inte bra. Jäger plockade oss. Jag ska bara få det. Claim. Ja. Oh! Ah! Bra försök. Jag var kastvunder, vi visste inte riktigt vad vi skulle göra. Nej. Nej, jag håller med. Det var nog det som störde mest. Japp, det är lugnt. Klev han omkring i en claymore? Ja, jag såg också det, han sprang igenom den typ. Nej, han gick aldrig fram till den. Han hoppade ner i sidofönstret vid gul trapp. Och sen så, han kom aldrig ut från dörr. Ja, ska vi köra graf så kör jag mirror. Kan vi, okay. Om de kan bandit trick så kan vi köra det. Vi sparar garage tycker jag. Ja, okej. Okay. Det är lugnt. Då kör jag castle och så kan vi köra där de körde bara.
vart är garage i alla fall. Blir det garage? Ja, va? Ja. Armor är nere. Ja. Vi kan gå in för sen. Något speciellt ställe ni vill att jag reinforcer på? Jag förstärker A då. Jag kan ta någon hatch och så. Gör så. Jag gör hål i väggen på A. Gör så. Har ni någonting emot om jag roamar lite? Nej, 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 nej! Förlåt, fan. Förlåt, mitt fel. Jag tänker hänga på övervåningen lite. De skjuter vid piano. Jag har fattat. De tar inte piano med andra ord. Vi kanske inte borde ha för många roamers. Säg till om ni vill att jag går tillbaka. Jag backar från piano, de var döna sönder det. Va? Han är inne? Inne i piano. I korridoren. Fan, kom han in? Äsch. Jag går via trappan och hoppas på att de inte är där. De öppnar upp, ta bollet. Fan! Äsch fick mig. Vilket störande, för jag satte till Magiash. Snyggt, Wessex. De har en Blackbeard. Uppe vid hatchet. Ja. Utanför badrummet. Trappan, Hibana. Gul. Hibana i trappan. Ja. Ping. Blackbeard är där också. Ah, vad fan. Hibana går bakvägen. Oh! Nära. Det var värt ett försök. Jag förstår inte hur Ash kom in i piano utan att man hörde ett enda ljud. Men ja, sånt ändå. Det är lugnt. Jag kör Twitch om de kör den är. Ja. Yes. Alltså, för mycket spawn picks. Jag gillar inte den här banan. Nej. Den är okej, men alltså den är... Det är för mycket spawnpigs alltså. Ja. För mycket fönster att hålla koll på. Need to use your drone to locate a bomb. Jag vet alltså, de här är källan. Bra också. Ja. Jag kan inte underskatta dem alls. Your drone has found a bomb. Nej, jag tycker. Bandit. Alltså, de är ju gudar på skjuta drönare. Jag undrar lite hur de här kunde bli sidade lägre än oss. Ja. Jag har ingen aning. Platinum 1 och 3. Kan det för sig varit helt enkelt så för att vi har deltagit förut, det inte dem? Kan vara så faktiskt. Jag vill gå in i main lobby för att ta kontroll över piano. Läger i piano. Jag uppfattat. Jag droppar diffusen här. Jag tar den. Vänt. Jag tar den. Någon till sönder någonting. Trappan är inte öppen. Kan ha varit där nere som någon till sönder det. Ja, det var nog Quizix faktiskt.
Bekräftar bandit på vid garaget. Vill ni försöka att anfalla uppifrån istället? Jag ska bara försöka jag ska checka piano. Vi gör så. Quizzix, lite så går in först. Ah fan också, jag misslyckades helt med att kasta min drone. Piano. Ja, jag tror inte heller det är särskilt mycket värt att pröva den vägen. Oj. Ja, du kunde inte göra så mycket. De har öppnat hatchen. Main door öppen också. Ja, det var Quizzy. Men alltså, ja, jag skadar ingenting på honom. Tar väldigt försiktigt badrummet, jag öppnade i hatchen. Men de tittar in där ganska hårt. Var jäger i piano eller? Nej, han var nere. Jo, han är i piano. Mål bekämpat, taxi bekämpad. Eller piano, vad sa du? Lugnt. Här känner ni piano öppnade och jag står och höll där inne. De har blitt som är på eran våning någonstans. Alltså jag hör nånt. Jägare bekämpad. Nej, utan blitt. Nej, jägare. Jag täcker din rygg om du fortsätter gå. Ja. Vi sitter någon jävel någonstans. Till vänster eller höger? Skytte! Han går mot dig! Han går mot vänster. Säg det igen, vänster. 30 sekunder. Vi vet. Tar till dig. Ah fan, han försvann. Bent kommer ner cirkeltrappan. Ja. Det då. 15 seconds. Vi har inte... Bandit förkämpad. Nej. Kan inte göra så mycket. Jag är nere. Ja, jag kommer inte in heller. Mira. Snyggt. Planta. Va, jag... Ah! Jag tyckte jag Nej. Varför är F och V bredvid varandra? Oroa dig inte. Det var ett bra försök. Nej. Okej. Det var ett riktigt bra försök. Sen kan ha någon jävla hård anchor alltså. Har vi någon preferens på? Jag kör elvård. Jag kör dock som hård anchor. Gör så. Ja, vi får köra garagekafeteria, så vi måste vinna runda. Jag kör frost, jag känner mig bekväm. Det är det. Protect the bomb. Armor finns. Nej, men jag kommer också köra hård anchor den här vändan. Men de verkar gilla sina hatches. Så vi borde ju åtminstone reinforca dem så att det blir lite knepigare, sa de. Forsa lite. Jag kan förstärka resten av garagedörren. Nej, det där var inte meningen. Vi har ingen mute och ingen bandit. Nej, vi är inte lika coola som förra gången. Jag ställer mig bakom värnen här, men jag tror inte jag kommer kunna vinna ett peak war mot de här killarna. Front. Jag håller trappan i alla fall så länge. Den här trappan alltså. Jag har ett litet sikte där. Ingen framme vid garageporten. Nej, jag tror att de förväntar sig så hårt att den är mutad så att de inte ens försökte.
Eller så har de ingen thermite. De har sönder taket. De har en Blackbeard igen. Klart, de vill ha sin Blackbeard. Ah, okej, okay, han fuskar eller någonting, jag skämtar inte ens. Vad var det? De drönar ut oss som fan här uppe. De skjuter taket här i garaget. Main piano. De skjuter rätt random. Himana spräng kommer. Ja, det var fan toa. Vad jävlar. Uff, läskigt. Ella, kan du flanka dem? Vart är de? Ovanför oss. Ja, jag vet. De har drönat ut mig ganska hårt. Jag är död. Blackbeard plockade mig från taket. Så fort... Gud, de här gubbarna alltså. I'm gonna plant a garage. Trappan en. Fan. Vi kan ju inte göra. Alltså hur fan blir det? Alltså matchupar det mot såna här gubbar. Alltså jag har ingenting emot att vi möter sånt här motstånd. Men hur kan de vara lägre sidade än oss? Ja, det är det. Attack, vad fan ska vi göra? Recruit rush? Alltså... Jag vet inte, de är ju... Jag tror att de är bättre än oss, det är liksom inte... Det är liksom ingen fråga om saken. Dessutom, det var inte så att vi fick in massor av övning den här veckan heller. Nej, men vad fan, vad ska man göra? Vi övar mentalt med varandra. Ja, låter bra. Och bara för det så är det den här gången som folk tittar på min stream. Jag har tydligen 10 tittare. Och det här är det de ser. Jippie. Alltså alla ni som tittar, kunde ni tittat förra veckan? Då var det åtminstone spännande. Men då var det åtminstone spännande att titta. Det var åtminstone spännande att titta på. Ja. De är där uppe. Castle. Haha. Undra om 5 av dem som tittade motståndarlaget. I och för sig så skulle de inte ha så mycket för det, men på grund av stream delay, men... Det hade varit ett fint troll från deras sida om inte annat. Ska vi gissa på peaking? Ja. Oh. Peaking från fucking helvetet. Jag gillar ditt skin för Montagna, faktiskt. Vilket är det jag på? Är det... Trolig skin. Piece of candy. Jag hoppade upp på taket. Piece of candy. Piece of candy. Var beredd på att de verkligen är förtjusta i liksom hela tanken att rusa ut och... Det är någon där nere, men jag kan inte säga. I och för sig, vi skulle faktiskt pröva att bara hoppa in på A, bakom honom, planta. Liksom bara köra en all-in breach and clear. Och se om det funkar. Ja, visst. Då är diffusen och quizzix, så det... Jag kan ta diffusen. Ja. Okej, vänta. Herrejävlar, är det vi som fusar? Det är vi som fusar. Mig igenom någonting. Jag har lite problem. Vet vi om de har några traps? Oklart. Eller traps i alla fall. Någonstans. Vi har en eller trap ovanför de fönstren. Okej. Okay. Mirror till höger. Smoke bakom fönstren. Ah, fan också! Jag fuckade upp, sorry. Eller vid toaletterna. Men... Nej!
jag fuckade upp igen. Sorry. Vi ska bara ta ett gult trappa upp. Ah, jag är död. Tror det var Nitro Cell som dödade mig. Alltså, ibland går det inte bra. Nej, det behöver inte göra det heller. Nej. Men jag måste erkänna att det här känns faktiskt bättre än förra matchen, om jag ska vara helt ärlig. Det var liksom... Det var 5-4 personer, tydligen. Nej, ja, nu är det 5. Fem personer, varav åtminstone 4 pulled their weight. Liksom. Jag har inte printat in den här och skicka in. Vad sa du? Jag har ett screenshot. Yes. Skicka stats. Jag ska nu ta skärm och jag drar mig till några andra personer så ni slipper höra när man trips av ett rep. Så vi syns nästa vecka, så får vi hoppas att det går bättre då, helt enkelt. Är inte the nerd way to go att strypa sig med en Ethernet-kabel? Det ska jag testa. Känner ni er så fruktansvärd? Ja. Nej. Jag vet inte. Jag känner jag vill ha revansch mot. Jag vill ha revansch mot laget förra veckan, om vi säger så. Ja, med. Men dessvärre så fick vi inte så. Dock så måste jag faktiskt kolla om det hela med losers bracket gäller. Jag tror inte det gör det, men... Nej, det bör inte göra det. FVC fick ju gratis seger. Samma sak med Kalle Copper Team. Vad roligt. Jävla Kalle och... Varför mötte inte SVC och Kalle Copper Team varandra? Ja, just det, det går inte. Det måste ju alltid finnas någon... Alltså, det hade inte funkat med deras bracket. Det måste ju finnas 2 stycken lag som överlever till nästa runda. Och hade de spelat så hade ett av dem åkt ut. Mm. Och därför kunde de inte möta varandra. Men vi fick i alla fall bli spöade utan att få en gratis win. Jag tar lite stolthet i det i alla fall. Yes. Bra läroupplevelse också. Jag tror att vi behöver lägga till oss med några av de där vanorna för dem som de gör. För att helvete vad jag är van vid att... Folk ska rusha in liksom. Nej, men alltså jag är... Där jag spelar så händer det liksom inte att folk kör via taket. Det händer inte. Nej. Så alltså jag har ju inte vant mig vid den taktiken. Men, ja. Så jag behöver egentligen spela min skill och inte min rank, så att säga. Ja, nej. Piano är jävligt viktigt. Ja, alltså... Vi är på en loser bracket. Eller? Har vi en loser bracket match? We lost. Ja, vi har en loser bracket match. Vi behöver få tillbaka den där killen. Ja. Vi har en loser bracket. Eller är... Vänta, jag behöver kolla. Jag behöver ställa en... Jag hör dig själv ostrypt. Nu. Jag ställer kontrollfråga till... Jag ställer en kontrollfråga om vi ska spela en losers bracket mot loser of C6. Det kan ju vara så att losers bracket finns därför att det var just några som fick gratis wins. Mm. Ja, det är väl mot Old Gents eller Lemonators. Old Gents vore i för sig väldigt roligt att möta. Nej, men vi håller som sagt på och kollar just nu om vi ska spela en match i losers bracket. Och det verkar fan inte bättre. Så vi kan tänkas behöva plocka tillbaka de ur vårt lag som helt enkelt bara
drog, det var Raven som drog, va? Nej, Vigge har dragit ur Discorden. Nej, ah, förlåt. Då kan vi behöva... Jag skriver till honom i spelet, om inte någon annan har gjort det. Jag skriver till honom på Discord. Jag måste springa och pissa. Hello. Hello. Baby. Vi håller på att kolla just nu om vi ska spela en Losers Bracket också. Okej. Okay. Och i sådana fall är det mot Eliminators eller Old Gents. Men den matchen är inte avklarad ännu, no fucking surprise. Jaha. Så jag... Jag glömde att lyssna. jag är ledsen, det var faktiskt men jag var på Snapchat. Det är lugnt. Jag läste en körsyn på Instagram. Ja. Nej, men som sagt. Jag går och hämtar kök så länge då. Låter bra. King of the Nordic. Jag har inte fått något svar på om vi ska spela Losers Bracket ännu. Nej. Mm. West Virginia, Mountain Mama. Jag skulle inte förstå varför vi skulle spela en match vi är till. Det kan vara så att eftersom det var 6 lag som anmälde sig så kan det vara så att det någonstans blir något konstigt. Jag tror det också. För det är så jag kan... Operators have just arrived. Jag hoppas killen som follower faktiskt hänger med 5 minuter delay-streamen så att han hörde mitt fantastiska lilla grej som händer då jag faktiskt får en follower. Som sagt, om ni precis tunar in så är ni jag just nu 5 minuter framför er och är jag 5 minuter framför er så har ni faktiskt rätt tur. Därför att... Kalle Cooper Team låter som ett hemskt bra spel. Jo, jag kan ju inte annat än hålla med på den punkten. Men som sagt, jag läser chatt. Jag läser allting med 5 minuters fördröjning. Eftersom vi inte vill att det andra laget ur som vi antagligen kommer möta i Losers Bracket ska streamsnipa oss. Inte för att jag tror att det kommer spela någon större roll, men hej. Nej. Just nu håller jag på att prata med både min lagdiscord och min stream för att hålla min stream aningen underhållen medan de väntar eftersom det av någon konstig anledning är 15 pers som såg oss förlora med 0-5. 15 pers? 15 pers! Den dagen min stream får besökare så förlorar jag med 0-5. Är inte det amazing? Ja, det är ju ännu mer hemskt. Som sagt, jag önskar faktiskt för min publiks skull att de hade fått se den tidigare matchen. För den var faktiskt någorlunda bra. Alltså, våran casual match, då var de med 3-0. Nej, jag menade den vi spelade förra veckan. Den som slutade med vadå 11-10 i score. Ja, det var alltså, lite spännande faktiskt. 11-10 i score, det var bara madness. Fullständig jäkla madness. Vi hade pinsamma ögonblick från 4-1 till. Får se nu här. Vi har fortfarande inte fått någon svar om vi ska spela Losers Bracket, men jag tror jag tror fan det alltså. Men som sagt, i sådana fall så kör vi mot alltså, Old Gents vore väldigt kul att möta. Det. Riktigt kul faktiskt. Så får vi helt enkelt... Just nu så går det ju inte riktigt att spekulera det, för jag har inte fått något svar från admins. Nej. Men om man tittar på bracket så känns det faktiskt som att så är fallet. Därför att vem... Eller jo.
Alltså, det beror på hur Grand Final sätts upp. Rent spontant så känns det ju som att om SVC... Jag är ledsen stream att jag inte kan visa det här för er. Därför att jag har inte pluggat in min webbläsare till strömmen just nu och vill inte liksom göra det. Men just nu så är det FVC och Mercenary som vann sina respektive rundor. Eller sagt, SVC fick en free win. Sen har vi Kalle Copper Team som automatiskt går vidare till round 2, precis som SVC. Sen så har vi Eliminators och Old Gen som just nu spelar sin match. Och den är inte avgjord ännu. Vinnaren av den spelar mot Kalle Copper Team. Och sen så finns det en Losers Bracket. Frågan är då bara om Losers Bracket faktiskt ska spelas eller om det har blivit något knepigt med bracketen. Och det är just det vi håller på. Okej, vi ska spela en Losers Bracket. Nej. Just nu väntar vi på att mer matcher ska bli klara för att starta Losers Bracket. Nice. Så vi är inte klara för idag. Vi har fortfarande en chans att kämpa oss in i det här. Nice. Men det innebär att folk på strömmen får helt enkelt vänta på nästa match fram tills dess att matchen mellan Audience och Eliminators är avgjord. Det innebär också att vara väldigt beredd på att starta om eran anti-cheat. Precis. För den ska vara omstartad varje match. Ja, stoppad och startad igen i alla fall. Ja. Vad som är bara fråga det om man... Jag skrev det precis, men är det fortfarande möjligt att man ska spela i eller kan komma till playoffs om man... Alltså det vore ju inte någon avsikt att ha ett losers bracket om så inte var fallet. Det finns ju inga vinster i qualifiers. Nej, men jag tycker det är lite konstigt att förra gången hade vi inte losers bracket. Men det var för att det var fler lag och så jag tror det är inte det att det är typ... Jo, jag i tror... I varje sån där kval så är det två stycken som går vidare sen till finalen. Eller ja. Är det så? Ja, jag har för mig att det stod så. Kan det vara? Alltså... Ja, det var det nog. Jag önskar verkligen att jag var... Old Jens gick ner till Losers Bracket, så vi kommer få möta Kalle Copper Team eller... Okej, okay, då tror jag förstår hur det fungerar. Vi kommer få möta... Kommer ja. Ja, vad som kommer ske, om jag förstått det rätt, om det är två stycken som går vidare från qualifiers. Mm. Så om jag förstått det rätt så kommer antingen Mercenary Esports eller FSA... Gå till finalen. Eller nej, vänta, det är mig. Det är inte nej, alltså heller. Vi möter vinnaren mellan Kalle Copper Team och Eliminators. Precis. Eller förloraren av den matchen. Så vi ska få vänta igenom oss en match till. Om jag fattat det hela rätt. Jo, så stämmer. Old Gens får vänta på FVC och... Nej, jag måste kolla på... Mercenary. Nej, det står bara, the winning team will be qualified. Ja, men då kanske vi får köra... Alltså, det känns lite konstigt bara. Det känns som att vi borde spelat mot Old Gens. Men å andra sidan, det kanske vore oschysst mot några av de andra lagen i sådana fall. Mm. I och med att... Eliminators vann faktiskt en match för att få ta sig dit och det vore jag vet inte hur jag tänker. Ja. Jag förstår inte den här bracketen om jag ska vara fullständigt ärlig. Alltså den visar ju ändå rätt bra. Alltså det visar ju, den har ju de här C6, C7 och så vidare. Okej, okay, ska vi hoppa in i några casuals så länge? Jag vet inte om alla är här. De andra är inte här, men... Jag kör Live Squad så får vår gode herre här helt enkelt vår gode Vig slänga ihop lite tips. Jag är inne i en casual just nu. Om jag bara sticker från den. Då får du ingen punishment. Det är bara punishment om du drar från en ranked. Mm-hmm. Okej. Okay. Så jag föreslår att Vig bjuder helt enkelt in oss så kör vi lite casual så får vi upp ångan lite. Nej. Vänta nu. Vi ska ju möta. Ja, fast inte nu. Vi ska möta vinnaren av losers. C6. Okay, ja.
Vi ska inte möta... jag trodde att vi skulle möta vinnaren av, eller förlorarna av C4, men det ska vi inte. Vi ska förlora, eller vi ska möta förloraren av C6. Av C6. Okay. Så vi hinner spela en eller två casuals. Okay. Får vi något av uttag där? Alltså, går vi vidare nästa? Eller vad? Jag vet faktiskt inte. Alltså, jag frågade dem om man kunde gå, om man vann loser så kunde man gå vidare till playoffs. Så man kunde det. Jag vet inte hur det fungerar, men... Ja. Även via losers brackets, så... We're still in this, så att säga. Så, men ska vi försöka köra åtminstone en casual då? Ja, det lär vi hinna. Ja. Men alla redo? Yes, jag är invite då. Vad hände? Det är Pixel, by the way. Jag vet inte vem Pixel är, men... Det är våran gubbe. Okej. Då får jag svara honom. Varför? Ja, tack. Jag ska bara gå in till några andra och bara säga att jag ska spela mer, så jag får vänta med dem. Eller de får vänta. Jag kan inte riktigt klandra mina tittare för att de har fullständigt bara droppat av under tiden. Det har inte funnits så mycket att titta på. Ja, men då kanske vi nästa förlust inte har liksom 10 pers som stirrar på våran absoluta humiliation. Nästa blir vinst. Nästa blir vinst. Och sen så blir nästa efter det vinst. Go, go, go! Och så vinner vi hela skiten. Yes, det är Vig som får köra go. Han kommer tillbaka i Discord. Ja, just det. Han skulle informera folk om att... Att vi är viktigare. Så, eftersom en person på Discord frågade mig vad losers bracket faktiskt innebar, så innebär det att vi som har förlorat i princip möter andra som har förlorat. Och en av oss får då chansen av att kämpa oss helt tillbaka. Vilket är en betydligt trevligare sysselsättning än att bara sitta här och lyssna på när jag tjafsar, eller hur? Mm-hmm. Yes. Och jag är med. Jag är okej. Så förhoppningsvis hinner vi med en casual innan nästa match sätter igång. Jag ska bara gå och lämna tallriken. Alltså, jag måste faktiskt säga så här. Jag hoppas faktiskt på att Mercenary Esports bara rensar all sin... Att de bara rensar hela bracketen fram till finalen. Därför att då kommer det kännas så mycket skönare att ha förlorat mot dem. Därför då är vi inte ensam om att ha förlorat mot dem. Då får vi spela mot dem igen om vi vinner. Ja, och då slår vi ju dem. Då har vi fått all övning vi behöver. Och de är bara trötta för att de har spelat så många matcher. Precis! Now nu tänker du på det på rätt sätt. Planera hela skiten här. Ska vi köra? Japp. Ja. Go for it. Kör en casual så att vi kan avbryta om det skulle vara nödvändigt. Japp. Jag tror faktiskt att vi borde försöka lära oss lite mer om taktiken, så vi borde använda den här casualen för att liksom... Skit och så, det var inte meningen. Det finns två sätt att approacha. Borde vi kanske köra till custom game. Nu sent. Vad sa vi? Vad pratar vi om? Vi kör border och vi ska klå de här personerna. Ja, det förstår jag ju, men... om jag har förstått det rätt. Var min telefon? Den skrek. Okej, jag lyssnar på vad du säger, Vig.
om jag skulle ha förstått det rätt så borde det vara så att om vi vinner det vår match nu som kommer sen, då så går vi till round 3 eller round 2 i losers bracket. Ja. Nej, round 3 i losers bracket. Om vi vinner den så går vi till round 4. Ja, alltså vi kommer få, om vi fortsätter vinna i losers bracket så kommer vi får fortsätta möta folk som har förlorat. De är bekräftat nedervåningen. En rekryt som är AFK. Capcan som sätter upp fällor vid huvudingången. En rekryt som fortfarande är AFK. Lacien. Jäger. Och en bandit. Jäger är uppe på huvudvåningen. Han kommer pika. Jäger kommer... Nej, Jäger kommer barrikadera. Jag trodde fan att han skulle pika. Det kanske han fortfarande kommer göra, men vi får vara lite, lite försiktiga. Jäger är där uppe. Jag är för sig lite frestad att pröva det där tricket Raven hittade åt mig. Bara se om det funkar, liksom. Mm, men det lär ju vara så ett träpanel på båda sidorna. Jag såg ju för sig Jäger barrikaderad där uppe, så. Så frågan är, om vi vill ta det där stället så kan vi nog göra det. Ska vi springa ut? Såg vi vilket håll han stack åt? Han sprang in tillbaka i locker. Akta rygg, akta rygg! Akta rygg! Den in i security. Entry team. Additional operators have just arrived. Vad snabbar ni att starta då? Jag bara, vad fan menar ni? Ja, jag kör recruit då. Jag kör recruit även på turneringen, bara så att ni vet. Jag kör turnering. Okej. Jag går då... Jag... Serverrummet eller? Japp. Men, hallå? Ringer. Raven. Ja. Raven, kolla. Kolla. Nej. Ah, fan, jag är död. Men ringer. No. Bandit där i serverrummet. Jag tappade huvudet fullständigt. Okej, okay, vi har kontroll över kamerorna. Var på serverrummet, jag tror. Vänster om det, Raven. Vänster. Aj! Försen. Vad bra den här casualen går. Okej, okay, du vet vad du ska göra, Vig. Jag gjorde det en gång, nu är det din tur. Samma karta dessutom. Två i main hall. Så. Jag fattar inte att det är deras egna kameror. Nu fattar de. Det skulle vara skitligt. De bara, vad fan är dronen? Där har vi någon undervåning. För han inte markera. En is där springer ut. Cover the diffuser. The diffuser has been secured. The diffuser Snaked. Is no longer in your possession. The diffuser is now yep. secured. Jag tycker om dina odds här. Rap incoming. Jag är säker på att folk springer som... Vägg. Så de har flera uppfattat. Angles att sitta på. Det var inte ett dödande skott, men du har 30 sekunder på dig. It was not lethal. Mission failed. We get him next time. Åh, oh, fy fan. Jag hatar att vara... Wow! jag trodde nästan att skulle plocka det med... Jag trodde... Discord laggar. Ja, skyll på det nu. Skyll absolut på det. Nej, men alltså, hallå?
Ah, ja, visst, skyll på nej. Det. Nej, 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 men jag skämtar inte. Nej, jag skyller inte på det. Ej. Jag skyller inte på det, men det enda jag hörde var... Jag kan repetera det. Jävla skitspel. Nej, men alltså, fan, jag vill inte titta på det. Men det är lugnt, jag kan repetera. Håll käften. Jag kan repellera. Repellera? Jag sa... Mission failed, we'll get him next time. Vi fick precis frågan om vi är en guldklan. Jag sa att vi var copper. Ja, vi är copper. Vi är absolut copper. Utan liksom minsta tvekan här. Vi är cooper. Någon håller koll på Brackets också, så det... Jag höll på att göra det, men jag skulle göra det, men... jag uppdaterar Battlefy nu, medan jag har tid. Yep. Vi har inte fått en uppdaterad bracket ännu, så vi kan stanna på det här ett litet tag till. Yep. Spräng kommer! Åh, jävlar! Jag gillar att skrämma folk med mina spränggranater. Hallå, vad är det här? Vad är det här för spräng? Jonathan! Ja. Vad är det här för spräng? Vad är det här? Flytta på dig! Flytta på er! Flytta på er! Ja. Det sprängdes på andra sidan över oss. Jag tänkte, vad fan, vad var det spräng? Kallar du det där spräng? Åh, jävlar. Det är inte mitt fel, det är granaterna! Ja. Vem har inte tagit armor? Vem har inte tagit armor? Den som inte tagit armor skulle skjutas. Spräng. Inte jag. Två bekämpade. Vad som händer där? De sprang in via badrummet. Jag sköt dem båda. Jag hänger nu i badrummet och en av dem rage-quittade. Vad fan? Nej, inte till. Dö. Ging på balkongen. Hallå, de sprängde väggen och bara sprang in. Vet du inte? Jag fick hjärtattack alltså. Alltså, det fungerade jättebra fram till dess att jag sköt dem. Interrogation. Talk. Interrogation. Oh shit. Vad fuck, kan du skjuta nu i mig? Sista recruiten är typ AFK eller någonting sånt. Jag går upp och tar dem. Fortsätt så vi vinner turneringen. Gjorde han en jävla spawnpeaker. Jonathan är en riktig spawnpeaker, kolla på det här. Alltså, tekniskt sett så är det här en spawnkill enligt turneringens regler. Varför kan du inte göra det på turneringarna? Därför att jag inte får! Kolla hur bra du är nu, varför kan du inte göra det på turneringarna? Huh? Ash. Mission failed. We'll get him next time. Alltså, är det där Rambo, eller? Vem? Som du citerar. Fortfarande ingen uppdatering, eller? Call of Duty. Okej, samma sak. MW2. Det är det bästa Call of Duty-spelet någonsin. Det säger inte så mycket. Det var någon här som sa, har ni sett den nya Oregon Strutter från Elevate? Pröva att använda den med mitt lag. Så börjar vi vinna varje jävla match på Oregon. Ja, alltså... Det skulle väl funka om inte Oregon var en av de kartor som bannades åtminstone halvvägs in i bandstratten. Ja, för att vara helt ärlig så vet jag inte ens Oregon stratten. Jag vet inte heller vad det är för stratten, om jag ska vara helt ärlig. Jag tittar inte tillräckligt mycket på Rainbow Six Esports för att veta det. Turneringarna börjar imorgon, så det blir kul. Ja, Six Invitational. Som ni kanske vet så försökte jag få vårt lag inbjudet dit, men... Right. Vi försökte få vårt lag inbjudet dit, men de tyckte att det skulle inte bli någon tävling om vi var där, så... Ja, det är klart. Det skulle ha varit för enkelt, alltså. Var vi där? För enkelt för motståndarna! Nej! Hallå, eller kom igen nu, Jonathan. Kameran? Vi med. Kameran bekämpad. Nej, men... Kolla var min drone hamnar. Den hamnar på balkongkanten. Var är de någonstans förresten? Min kamera över. Armor lockers. Och nu trillar ner. All right. Jag prövar Raven's trick om vi kan. Har de förresten någon barrikadering där?
Kavera på nedervåningen. Det här är en breakable surface, så jag kan inte... Precis, det måste vara trä på båda sidorna, tror jag. Späng kommer! Security verkar vara clear. Cap cap! Och jag dog som bara fan. Alltså säga vad man vill, men det är inte tråkigt att spela Rainbow Six Siege med er killar. Det är skittråkigt, jag hatar mitt liv. Eller om vi kommer. Jag är lite osäker på den delen. Faktiskt. Okej, security office, Kavera. Nice! Bra jobbat. Funt om jag plantar, men interrogation gjorde att jag liksom nej, jag vågar inte planta. förra gången vi plantade och du blev interrogated, menar du, eller? Ja, de visste att jag satt där. Så att om någon hade sprungit runt hörnet så hade jag dött. Capcan kom ju bakom dig. Vann vi rundan? Ja, det är du. Loser of C6 har ännu inte avgjorts, så... Vad är det här? Shotgun. Om du undrar, Sarlox, varför du får sån fruktansvärd delay, så är det för att jag, eftersom det här är en tournament stream, så kör jag med delay på matcherna, vilket inte hindrar folk med tidsmaskiner från att fullständigt streamsnipa oss. Exakt. Spräng kommer! Misslyckas inte den här gången, är du snabbt? Jag misslyckades inte. Men vad jag dock tänker göra är att sätta upp en reinforce i toaletten, sen tänker jag gömma mig i toaletten och vänta på dem. Men jag tror att de kommer köra exakt samma strategi, om jag ska vara helt jäkla ärlig. Jag ska roll. Eller så kan ni reinforce det där och hindra dem från att överhuvudtaget göra samma sak. Det är inte lika kul. Nej, det är det faktiskt inte. Eller ska stå vara mer elak och stå typ här? Ah, ja. Det finns ju en större risk att de missar att reka här än att de missar att reka badrummet. Så. Eller supersnabb. Banana. In before någon i chatten frågar varför i helvete spelar jag med P90 för? Spelar du P90? P90 med suppressor dessutom av någon konstig anledning. Okej, då... Du bör söka hjälp. Ja. Vart var det där någonstans? Inte närheten av mig i alla fall. Quiet, you! Kom med! Hallå? Vad fan? Länge lever Zoidberg. Okej, så de är alltså in the objective room, typ? Nej, jag är inte ut. På ping. Inomhus. Inne på B. Sista utomhus. Jackor. Oj! Jackor. Snyggt Q. Rambo shotgun, here we go! Vi sett oss så du kan inte missa. Jag ska se hur det går med bracketet, så ska vi se om... Alltså, kolla på den där P90, vad snygg den är. Nej. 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 Varför den där shotgunen? Nej. Det var fin. Nej. Nej. Okay, nej. Jag kollar bracketet, men jag skulle gissa på att... Nästa. Jag skickar biljetterna nu. Så du vet. Ja, vad roligt. Fan. Det börjar vi snabbt på. Jag är här, så ni behöver inte vara rädda. Men kan du inte typ starta? Behöver. Men start.
Ah, är det jag som är en leader? Nej. Jag såg mitt namn, jag såg min bild först, så jag bara, men jag är leader. Jag ska kolla med kronen. Angående Invitational så har lagen landat i Montreal och jag tror matcherna börjar imorgon. Så. Ja, det är... Får se nu här. Match C6 är fortfarande inte avgjord, men Mercenary Esports vann sin match mot FEC. Vimpen. Jag ska se om det står med hur mycket. 5. Nej, det gör det inte, men de vann sin match mot FEC. Jag vill återigen påminna, nej, det här laget var mindre bracket, värre bracketet än oss alltså. Har inte ens råd med några alpha packs. Vågar vi spela en casual till, tror ni? Ja. Ja, men... Det är bara droppa annars. Yes, men då håller jag koll mellan varje runda om... så sätt igång ASAP. Cool sätt igång. Boy är ju inte här. Ah. Det är han som är leader. Det är det vi klagar på. Jaha. Ja. Ah. Visar vi demokrati där för någonting och vota bort den. Jag tycker vi votar honom som icke-party leader. Kan man göra det? Nej. Nej, jag tror att man kan promota andra. Men... jag inser förresten att det kan vara så att chatten är väldigt osynk mot vad som faktiskt händer på skärmen. Därför att streamen tar ju det som händer i chatten, men chatten är typ live. Så allt är även det som händer i chatten är 5 minuters fördröjning. Mhm. Jag hänger inte med. Never mind. Okej. Ifall crossplay någonsin släpps, är ni på några roliga klanmatcher? Vad fan är crossplay? Det är om vi skulle kunna möta konsolspelare på PC. Det skulle varit en enkel match, tror jag. Det står ju opponent is ready, men håller inte med. Well, om matchmaking fungerar så möter du folk som är så otroligt bra på konsolen att du liksom... Det är på samma nivå som de fungerat i det här spelet. Mm. Jag sa om. Det kommer aldrig hända. Okay. Never ever. It's not a happy ending. Vi får se om ranked slutar vara beta någon gång. Aldrig. Alltså, man har faktiskt prövat crossplay i FPS en gång i Halo 2. Det var då Microsoft tyckte att ja, men nu är tekniken mogen för att konsolerna ska liksom börja spela mot PC-spelarna. De plockade in de bästa PC-spelarna. Fortnite crossplay. Är Fortnite crossplay? Ja, för mig. En kompis har sagt att han vill spela med mig och han spelar på PS4. Han vet att jag spelar på PC. Fast okay. Han säger att jag ska skaffa det. Så att... Han påstår att fast det där. Han slumpar kompisar som hans lumparkompisar kör på PC och han kör på PS4. Okej. Okay. Fast Fortnite tror jag passar formatet lite bättre. Lite som Minecraft. Minecraft skulle också passa som crossplay. Mm. Alltså Fortnite är ett annorlunda sorts spel där det, liksom, det inte är samma krav på att sikta med pinpoint accuracy. Men när det kommer till snabba FPS så tror jag dessvärre inte att konsolerna kan... Barely's food factor. Om man inte skaffar mus och tangentbord till PS4. Jo, fast den utvecklingen hindras ju av både spelbolagen och konsolmakarna själva. Så. Men det finns ju. Det finns. Det går att köra alltså. Ja, ja. Så man kan liksom sitta och äga konsolspelare med mus och tangentbord om man känner för det. Ja, fast du kommer bli fullständigt... Du får ju inte tävla med det i sådana fall. Utan de flesta tävlingar har ju sådana fall regler om att du måste använda den officiella kontrollen eller någonting som är väldigt likt. Mm. Ja. Bu. Var är Vigge? Jag har i alla fall å våra vägnar just nu accepterat utmaningen att om Rainbow Six Siege någonsin skaffa crossplay så är vi på. Ja. Men om det är någonting som jag tycker är konstigt är att det inte finns crossplay mellan Xbox och PS4. Det tycker jag låter nästan lite mer vettigt. Det är bara... Ja. Hade Rocket League också det? Rocket League hade väl... Däremot vet jag inte om jag kan starta, om jag kan göra ett party av blandat. Okej.
Jag vet att om jag solo queuar så kan jag, eller om jag solo queuar liksom 2v2. Mm. Då kan jag hamna tillsammans med någon som spelar på konsol. Mm. Men jag tror inte jag kan göra ett pre-made party med en polare som sitter på konsol. Det här är lite intressant. Jag och Quizzix har exakt samma stats. Vi har båda 1-0 i win-loss och 0-9 kill-death. Salt in något bättre med 1-3 win-loss och 1-0 alltså, kill-death. Alltså, win-loss ratio på 1 känns ju någonstans som att matchmakingen fungerar. Ja, jag håller med. Därför att jag, när jag spelade StarCraft, då var jag nöjd med en 0.5 winrate. Vi uppenbarligen 0.5. 0.5, det vill säga att jag vann 25% av matcherna tyckte jag var acceptabelt. För då behöll jag nämligen min rank. Really? Really. Hur? Ja, nej. StarCrafts rankingsystem tycker jag alltid varit lite brutet. Ja, men det var ju för att de ville göra det svårare att förlora rank. Så att det inte var som i Rainbow Six Siege att man faktiskt aktivt offrar sin rank. Jättebitter över att de har, i Dota så hade de förut att din MMR-siffra bara visades rakt upp och ner. Det tog de bort för att liksom så här, Dota 2 har varit ute i ganska många år nu. Och sen bara, för att appeala till mer casuals att komma in i gamet så tog vi bort MMR:en. Bara så här. För att folk annars skulle kickats, eller? Nej, för att folk, för att de inte vill att folk ska ha så mycket MMR-ångest. Alltså, jag har rankingångest. Jag hade det över StarCraft och jag har det fan med över Rainbow Six Siege. Men jag är den första att erkänna att om jag förlorar, då lär jag fan med någonting av det. Nej, jag känner någonstans liksom, om du är sån otrolig masochist att du liksom frivilligt spelar Dota, då har du ju liksom, då har du ju accepterat att spela Dota. Ja, då accepterar man ju att man vill spela ett kompetitivt spel. Vi sitter där i vänten och spelar lite Dota. Då har man ju accepterat att liksom så här, ja, jag kommer, det här är, jag kommer det här är ditt den här liv MMR-ångesten liksom. Det, så ska det vara. Liksom, ja, Jag försöker, försöker hitta en av mina operatörer och komma ihåg vilket vapen det var jag ville utrusta, vilken grej med det. Ah, ja, det spelar inte så stor roll nu. Det är inte så att jag kommer spela Capitown nästa match i alla fall, så. Det är högst otroligt att jag kommer spela Capitown nästa match. Capitown är ändå rätt decent i bomb defuse. Ja, fast det här... Får man bara av planten så är det ju liksom... Så kan man hålla på och denia rätt länge. Det tror jag absolut på. Det var det att jag är inte speciellt bra på att spela kapten. Och det är liksom där problemet ligger. Det stora problemet är att hans bra vapen har grabbat lite för litet magasin. Jag vet hur vi ska vinna turneringen. Mm-hmm. Lyssnar. Yes. På den här låten. Oh god, no. Yes, god yes. No. Yes. Okej. Bra. Tråkigt avskräck. Dags för show, eller är det bara... Ah, där kom den! Du är ju partyleaden. Är det vi... Jaha, nej, jag menar... Casual, eller... ja. Jag ska se hur det går med bracketet. Nej, Kalle Copper Team och Eliminators verkar inte ha spelat klart sin match. Inte enligt min i alla fall. Inte enligt min. De håller på att krama varandra. Jag tror de ska titta på bara bara recruits. Alla har lyckats få tag på sköld på ett konstigt sätt. Jag står och tittar på dem. Mercenary vann sin andra match också, så... Ja, yeah. Det var ju duktigt. Vi behöver inte känna oss allt för... Dåliga. Nej. Men sätt igång en casual så fort som möjligt då. Så håller jag utkik i bracket varje paus. Yes. Cancel, jag vill inte lämna squad. Lämna skaden. Hitta en annan. Vi måste hitta någon som är i guld. Annars håller det inte.
Okej, så TDM-bomb. Nice, på en karta vi alla kommer att vota ner som typ andra val. Yep. You know it to be true. Embrace your destiny. Så därför tänker jag köra med hagel. Därför tänker jag köra med fuse. Machine gun. Några ord? Nej, bra. Okej, enligt experten i min Twitch-chat så är tydligen PS4 enklare än Xbox. Därför att Diamond på PS4 tar bara 4 dagar och Xbox 2 veckor. Det kanske inte är så konstigt. Ja, men vad fan. Vi möter 2 pers! Nej, vi möter 3 pers. De hinner spawna in i alla fall. De hinner lämna. Ja, men alltså det fan vad jogglande det är. Jag håller koll på brackets så att det hade varit väldigt kul om vi just nu... skulle... Om vi just nu hade fått beskedet om att de var klara att röra och vi hade varit tvungna att lämna också. Ja. Yeah. Och då är det 3 mot 5 då, eller 3 mot 0. Alltså jag har ju varit i den fantastiska situationen under en rankad match då alla utom jag och en motståndare disconnectade. Verkligen alla utom jag och en motståndare. Och jag tog honom i den matchen vi spelade. Och han lämnade och då tänkte jag, yeah, yes, jag har liksom vunnit det här. Kapkan sätter ut fäller i geisha. Mm. Nej. Och sen så fick jag 5 nya motståndare. I en ranked match som jag trodde att jag hade vunnit. Jag fick 5 nya motståndare. Det här finns på video. Inklusive min reaktion. Ni kan ju själva gissa vad min reaktion på det var. Jag droppade fuse. Jag tar en. Plocka upp den då. Nej, men jag tar en Raven. Developers säger att Fur might bear diffusen och då bär jag väl diffusen. Eftersom jag inte får min G36 och mina breaching charges, vilket är det jag vill ha till Fur might. Fusing it. Cluster charge. Concussion minus. Åh, du, din... Ja, men han pikar ner. Nej! Enemy detected outside. Ilas, ja. Jag ilar på ping. Många väg. Fan, sitter cam. Fan, jag gjorde ett stort misstag. Rina. Ila, du ingör Ila. Även du. Ja, det är. Jag har inte gjort ett stort misstag, säger vi då. Out of ammunition. Au. Vänta, det är en till där Ila dog. Capitao. Vid trappan. Vid trappan vid museet. Ah, nej, man. Ni fattade tiden. Nej. Så är Capitao. Japp. Fuck me. Connor. Jag menar givetvis Cavera. Ja, det är klart. Grabbar, det finns bara en gubbe som man ska spela. Och det är Recruit. Nej, the Lord he might. The Lord himself. The Chunka. Lord Chunka, hallowed be his name. Där ska de buffa honom innan. Han behöver en buff tycker jag. Buff Lord. Det skulle väl göra någonting med Outbreak. Really? Behöver en gud buffas? How do you buff a god? Det var frågan som ställdes förra året. Med recruits verkar det som. Vem gjorde det där? Vem ska jag skjuta? Jag tycker recruit borde buffas. Det var en viss gud. Alltså recruit borde buffas genom att man borde få välja de andra nationernas recruits också. Ja. Yeah. Jag tycker den stora grejen med recruits är att du, alltså, attachments är kind of viktigt. Varför kan man inte bara ha lite attachments? Därför att jag tror att det är en balansfråga. Man vill helt enkelt inte att recruits ska vara förstahandsvalet för någon. Flytta på er. Wall, what can we stand assault? Jag är redo. För vem som helst. I fear no one.
Hey Haas, where did you dig up that relic? Har inte du lärt dig till Chunkas skämt utan till? Jag är skandaliserad. Å andra sidan, jag spelar inte Firmite så att jag skulle dra skämtet är lite opassande. Jag sköt sönder en animefigur i Quizzix sur nu. Pika nu, kom igen nu. Pika. Någon skjuter på mig. Ja. Eller är det Lord som... Nej, det är inte Lord. Inte den här gången. Ah, okej. Okay. The Lord never does mistakes. Montagne är död. Pika nu, kom igen nu. Akta Jonathan! Jag aktar inte. Jag tänkte springa ut någonstans. Det kan du göra, men stå inte framför mig. Okej, okay, compromised. De vet att jag är här. Nästa person som springer framför mig kommer få ett skott i huvudet. Wow. Drönare förstörd. Och jag dog. Ash är på nedervåningen, nedanför trappan. Ja, minus 70, 80. Nej, minus 90. 91. Jag var från till 92 när vi... Tadjanka! Jag spelade verkligen uruselt den där. What is... Nice. Kan vi nog se... I told you. What is I getting? Han som står framme och får skott i huvudet. Oh. Men jag visste inte vad som var framme dig. Ja, jävlar, nu måste du ladda om dig. Loading. Den. Det finns fan nästan inga kameror kvar. Det finns en värdelös kamera kvar. Och så valde du Chunkas hagel också. Bra hagel. Twitch drone is on the Lord. No more. Mass. Por favor. Raven. Drop. Jag dödade inte. Åh! Nej, du dödade den inte. Vad händer? Han tömmer sina magasin. Träffar jag något? Sista. Alltså du måste ju inte tömma ut allt ditt ammo på vägg. För åh. Hopp! Där kom hon. Hon var ju där. Vart då? Där trupparna. Där är jag. Där, över. Oh, akta, hon har min gun. Hon har ju mitt vapen alltså. 20 sekunder. Jag har den här konstiga känslan av att vår bracket är klar, men jag ska dubbelkolla den saken innan jag säger någonting om saken. Pip, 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 pip. 5 seconds remaining. Shotgun. Antar. Nej. Vad fan? Fattar du? Det kan ha varit en fake out. Det var en fake. Den där kniven var vacker. Hon vill vara säker. Okej, okay, jag ska kolla nu om... vår bracket är uppdaterad. Nej, vem tog Fuse? Raven. Den är fortfarande inte uppdaterad. Vad gör de? Det kan ju vara en så förbannat idiotisk match som... Jag kör Blitz då. Kan vara så att de har glömt att lägga in score. Eller ta screenshot. Kör T-Hunt Realistic efter denna casual om ni hinner. Nej, det tror jag inte vi gör. Om jag ska vara helt ärlig. Så. Övervåningen. Tror det vore väldigt... kan ni göra mig en tjänst att ni också trycker F5? Därför att det kan vara så att mina
cookies inte uppdateras. Nej, men jag har gjort det så. Det är... Bra. Jag har kakor hemma. Dessutom så skulle väl pluginen på sidan uppdatera oss om att vi behöver gå till matchen, om inte annat. Precis. Ja, men absolut. Ja, men absolut. Stadsbollen är rund. Allt kan hända. Allt kan hända. Kan vi göra? Alltså det här kommer väl sluta med att vi kvar. Han sköt på fucking hatchen och han fick min drone. Skämtade de med mig? Det här kommer säkert sluta med att vi sitter här typ klockan 12 i natt och väntar fortfarande på att de ska bli klara med sin match. Ja, det gör jag gärna upp faktiskt, som jag vet aldrig. Vad sa du? Så mycket tid har jag inte. Jag flyttade gran i. Kolla upp. Men ja, någon jävel är slutat på mig. Shotgunen är fortfarande one hit alltså. På rätt avstånd, ja. Jag tänker köra dubbelspräng, var beredd. Men vad fan, han är ju där. Så. Mål bekämpad. Jag tar den. Gå in och planta. Jag plantar på den här sidan då. Vi smokar på övervåningen. Vad skjuter du, Jonathan? Jag skjuter på dig! Aj. Take me! En ute, han kommer runt. Aj, rygg! Jag har fattat. Fan är de? Där var en. En är på mig, Cavera är på mig. Det är fortfarande en plant här som du behöver förstå. Åh, Cavera var inne i rummet hela jävla tiden. Jag spelar verkligen svindålig den här cashfallen. Kan inte skjuta? Ja, just det, smokegasen lär ju skjuta. Jag tänkte liksom att smokegasen kanske täcker planten för dem också, men tydligen inte tillräckligt bra. Nej, nu hade jag en i deras match, nu får du dricka så. Elemen är så. Hallå, grabbar. Yeah. Vad håller ni på med? Åh, helvete. Åh, helvete. Det är för mycket deeper. Ni förstör min vrinbröd. Jag kan inte sitta i en timme och vänta på ett game. Alltså, jag är nästan med er här. Har de glömt bort att bara rapportera sin score? För så lång tid kan det bara inte ta. Nej, precis. Alltså, det jag tänker. Jag kan ju ta en timme ungefär. Och så får alltså, de först vänta på oss. Sant. Innan offensivt börjar. Ja, men hallå. Och sen ska de sätta hallå. Den här men, alltså, upphör! Nej. Det är lite okay, för farligt att ha honom på laget, alltså. Han skjuter mig hela tiden. Alltså, så länge som ni liksom får ut era frustrationer och aggressioner nu så... Oj. Ja, jag drar Roma hard här. Jag är en idé här. Jag har en plan som brukar fungera rätt bra. Vad i hela? Jag vet inte varför jag valde Echo, men jag spelar fan aldrig Echo. Dags nu. Jag tror de kan vara åt det här hållet. So sad. Du, det där var karma. Åh, han sniper mig från så långt bort också. Karma! Okej. Okay. Du får ta den. Okej, okay, I'm done. De vet vart jag är nu. Rekommendation, byt plats, då vet de inte vad du är. Sätt dig bakom min... Nej, men herre vad du är smart du, alltså. Ja, alltså det är... Jonathan. Japp. Kom på.
på Helberg, Jonathan, vad skjuter du på? Åh, oh, granat. Granat. Fake du now. Såg Twitch där borta, Jonathan. Jag såg Twitch. Precis. De träffar dig. Men för helvete. De har använt thermite chicket. Ah fan, det där fungerar inte. Jag spottar på min mobil. Bra. Nej, fuck, de kom från drum. Kolla, oh, givet han baitar bara alltså. Jo, oh, en defuser. Nej, oh! Men du strömmar ju så hårt alltså, det är ju inte ens möjligt att vinna när man har en som heter Jonathan Lovett, hallå. Ah. Säger, säger ett gäng med teamkillers. Ja. Det är inte viktigt. Vi förlorade en casual. Ja, men det är sånt som händer. Ja. Vi är inte fullt lag, det ser de inte i alla fall. Så det är inte pinsamt. Så det är inte pinsamt. Ja. Nej men säg inte, nej du är inte så. Nej, nu du kan inte säga mer. Jag måste gå och börja dock igen. Men vad fan, kan du starta åtminstone gamet? Ja men vad fan. Nej, stack han igen, men ja. Du, åh, du, åh, okej, okay. Herregud. Plus att jag såg där på scorecarden att jag fick en kill för lite. Av någon anledning så. Jag undrar varför. Jag med. Men jag vet inte varför. Really makes you think. Jag struntar fullständigt i att vi förlorade den där. Det där var bara roligt. I don't know. Det är väldigt svårt att veta vilka fönster som tillhör The Lord och inte. Alla. Det var ingen alla skylt på den liksom. Alla fönster tillhör mig. Jaha, ja. Okej. Okay. Så fort du går vid ett fönster. Kan jag bara ställa mig i slumpvis dörröppningar då? Jag har i alla fall ställt frågan i på deras Discord. Vad händer med våra motståndare? Alla är lika frågan. Var antagligen inte med på att de ska spela loser. För det är single elimination. Då förväntar man sig inte riktigt loser bracket, kanske? Precis. Så vi går automatiskt vidare. Åh, herrejävlar vad jag... Ni inser att det bara skulle innebära att vi väntar ännu längre. Ja. Yep. Alltså, deras match... Det är möjligt att deras match tar en timme om den går the distance, så att säga. För vår förra match när den gick the distance tog så lång tid. Och enligt min stream count så är vi bara inne på 1 timme och 20 minuter här. Precis. Och så får man räkna med att de har tagit tid på att sätta upp ja, mappen och sådana saker också. Precis. Det var fett onödigt. Det var mina hörlurar, kvinna! För helvete, gå hem till en vinerbrud till mig! Jävla kvinna vill inte hem till vinerbrud till mig! Alltså, vad fan ska well, jag vill spela lite casual så länge. Ja, men vi har tyvärr... Vi voltkickar honom. Kan vi? Men alltså, nej. Drog han igen. Ja. Det är charmigt. Ja, det är näst, alltså, det är nästan charmigt. Nej, det är ocharmigt. För vad är det för en ny ledare? Ja. Jag röstar efter en ny ledare. Så att vi får en massa AFK, menar ni? Jag lämnar skåren. Okej, jag hänger på dig. Där har vi den. Så placerar vi helt enkelt vår teamleader på att kolla hur det faktiskt går med bracketsarna. Jag verkar inte ha alla. Det är lugnt, jag har... Jo, du har alla nu. Alla relevanta. Ja. Så det är bara att starta nästa game. Wow, det finns en umpskin. Den är helt svart. Den är epic. Vad menas? Vad som menas är att det är awesome. Totally.
Okej, okay, så Fin Park. Åh, nej. Kom ihåg nu. Den jävla kartan. Akta. Where the chunk is where kills is. I remember, no rush. And I remember, no rush. No Russian, no Russians. Jag hänger inte med där. Nej. Nej. Remember, only Russian. Suka, bjätt! Det skulle vara en plot twist på spelet. Ifall han sa remember only Russia och springer in. Suka, bjätt! Rashbi, Rashbi! Det skulle vara något. Talande tystnad. Okay. Extremt talande tystnad. XDXP. We need to locate a bomb. Är det? Hittat dem. Jag kan den ena halvan av banan inte. Fan vad sugen jag blev på pizza helt plötsligt. Finns inget bakom tåget. Jag tänker aldrig gå dit. Om jag bara skulle gå AFK och dra ner till pizzerian en halvtimme, vad skulle ni säga om det? Insertion in 5 seconds. Valkyrie Roman. De har en Valk, ifall ni inte visste nu. Proceed to bomb location and defuse it. Ja just det, jag gjorde den där lilla ändringen på min 556 som jag verkligen bara borde återta därför att jag tycker bättre om att ADS-a fort. Ni vet om att hoppa in i Drug Lab kommer inte göra oss något, va? Det är lugnt. Men... Oj, fan. Men jag försöker ju reviva dig, inte tappa diffusen. Okej, jag har den. Som sagt, silly four. Bekämpad. En sekund för sent. Och just det, drönare är våra. Jag ska inte skjuta drönare. Det var allt han skjuter du på. Jag tyckte mig se någonting i hörnet, men det var inte någonting. Har du tagit deras telefon? På en väg om meeting hall. Kommer säkert runt i rygg. Ja, alltså det kan vi nog utgå som fan på. Jag sätter en claymore här. Bakom. Jag är inne. Mimig! Täck mig! Bra jobbat! Snyggt! Lär mig den här nya shotgunen. Var det bra? Typ en sniper rifle. De är fortfarande in-game alltså. Slug shotgun. Men va? Det är det jag får från admin. Vad gör de? Kramar de varandra med skjuter? Ni får inte möta Kalle Koppar Team Feels Bad Man. Kalle Koppar Team for the win. De vann mot bästa laget. Jag håller på att försöka bekräfta det, men det, de har inte uppdaterat bracket i sådana fall. Jag hänger inte med. Varför får vi inte möta? Kalle 14. Kalle blev inte, fick aldrig hjälp med läxorna när han var liten. Han streamar säkert live också. Han heter K4N0. Det här är faktiskt
amazing, därför att jag fick precis frågan i chatten om kan man requesta låtar, och då sa jag att bara om ni vill att jag sjunger dem. Nu ska vi spela med Eliminator sen. Nu? Yep. All right, vi hoppar casual ända. Nej, jag vill spampicka. Alltså, vi kan inte sitta här om vi ska spela en match. Jo, men vänta. Tänk på hur trötta de här killarna kommer vara. Fuck. All right, så tydligen så ska vi möta Eliminators. Vet inte om du kan låten dock. Alltså, är det Rabautiers pansarmarsch så kan jag låten. Alla kan den låten. För helvete. Dansken kan inte den låten, därför dansken är för död för att lyssna på den. Dansk. problemet vi ska möta Eliminators. Ja, men vilken band vi? Ja, Skyscraper. Go to match. Yes, de bannade. Och de fixar server. Det är CD nummer 3. De fick alltså bättre sida än vad vi fick. Ja, men det är bara då CP vi fixar turnering eller server. Vänta nu här. Vänta, i Sarlox merch. Va? I Sarlox merch. Därför att helt plötsligt så ber någon mig sjunga och så skickar Mirsik en låt. Va? Vadå? Jag spelar. Okej. Okay. Jag är jättefjol. Ah, ja, never mind. Jag är redo att bli inbjuden när helst ni vill. Jag är på påhopp. Jag bannar just nu. Jag bannar just nu. Hej. Snabbare. Banna snabbare för helvete. Vad jag spelar upp nu kommer inte ni kunna höra, men jag, eftersom någon tydligen ville requesta låtar så finns det bara en pump-up-låt som jag tänker köra. Dessvärre har den ingen text. Men heder om du känner igen den här låten. Stor heder om du känner igen den här låten. Fint. Förbannar de alla på maps? Därför att de inte vill att vi ska spela på en bra map. Vänta inte då. Fortsätt innan. Vad fan gör du i spår här för helvete? Då blir det antingen border eller controlet, vilket är... Snälla border, border, border. Det blir mellan club och så border, eller okej? Eller jag tror vi att okay? Vi vill spela border alltså. Ja, men det står mellan antingen bannar vi Clubhouse eller Consulet. Det spelar ingen roll för mig. För banna Consulet i alla fall. Banna Consulet. Okej. Ja, då blir det Consulet. Eller Clubhouse eller Border, vi ser. Vi får se vilka de bannar. Hoppas Border. Hoppas Club. Eller jag hoppas att han har klubbas. Hoppas Skyscraper. Sluta nu. Skärp dig. Okej, okay, lite uppladdningsmusik då. Ja, men lyssna på den. Jag lyssnar på min uppladdningsmusik. Yay, border! 18 years, 18 years. Been Rainbow Sixing for 18 years. What? Som sagt, det är därför jag inte sjunger. Nej, alltså det är inte hur du sjunger, utan det är vad du sjunger. Brain power, lyssna på vad du vill. Ja, jag får lyssna på... Nu hör jag inte jag. Ryska nationalvåten. Okej, vi kör! Det gör de med invite, de ska invite mig på. De ska invite mig på. Alltså jag fattar inte vart alla mina Twitter-tittare kommer ifrån, därför att ingen har retweetat eller shareat min länk.
lifeless. Too little, too late. Jag vet inte, jag behöver inte göra nå. Jag vet inte varför jag gjorde så, men ja. Ska vi göra det lite? Jag tror att vi har fått en av deras spelare. Få se, Platinum, Masters. Va? Diamond. Jag tror att Diamond var tydligen, men you get the point. Jaha, så är det att jag sa Diamond. Ja. Sex invitation. Two screen. Hur är det? Så. Jag har inte ens varit på Major Mission. Ja, fan, jag gjorde det. Så. Aktivera boss. Jag hade... Startat. Hallå. Tryckleden är lite jag heter inte Moss, men vad fan hette... Jag heter Moss. M-O-S-S. M-O-S-S. Jag hittar jag inte bara för kan bara avvisa det eller? Jag har bett folk att skriva sina bästa danska hejaramsor i chatten. Om de gör det så kommer jag att be vår dansk att läsa upp dem för oss. Det är bara jag. Det är bara redo. Alla är det då. Nu har vi en sak som vi ska fixa på. Uppfattat. Are you ready? Beambot activated. Yeah. Det är alltid på. Glöm inte BH. Robot Bob. Vad var det? Ej! Är det Moss på Quizix? Ja. Moss är okay. Bekräftat på. Nu är det bara ta ready. Eller vänta, tydligen så måste jag starta om Moss för att det ska funka ordentligt. Ja, men för helvete Jonathan. Jag har inte tygklockan på mig. Säg det till honom. Sådär, härnäst så säger du väl att... Vi har inte hela dagen på oss. Ja, jag har en dagen på oss. Bra där. Är du som är... Jag är så glad av att bli igenkänd i alla fall. Jag skickar alla cosplay till Tixil. De glömde bort, stackars. De såg att jag hade dinosaurier som husdjur, så de tänkte att vi behöver någon längre. Är du redo, sir, cosplay? Ja, Jonathan, för helvete, tryck S. För helvete, Jonathan, tryck S. Helvete, men du får trycka S. Tryck S! Jonathan, sluta skriva. My bad. Är du redo? Jonathan. Så. Jonathan. Nu är det väl reflexen kvar. Hej då! Oj jävlar! Ja, de springer i mina öron. Oh jävlar. Jag skriver bara have fun, inget good luck. Alltså, jag tycker om att skriva have fun eller good luck också. Därför att då vet de att när de vinner så är det därför att vi önskar dem lycka till. Nej, jag tycker om att säga att man bör vara lite cocky. Och sen så man förlorar är det för man fattar om man är skitstövel. Men, have fun. Eller skriver bara dra åt helvete. Ja, dra åt helvete, for fan. Ja, okej, okay, vi har 6 eller 11 tittare. Streamen kan inte riktigt bestämma sig för vilket. Quizzy? Ja? Ingen teamkill nu, okej. Okay. Ja. Kan vi skaka hand på det? Detsamma. Detsamma. Vi skakar hand på det, tycker jag. Ja. Du får en distans high five. Ja, vi kör så. Ja.
Bra. Bra. Och så det första vi gör, skjuter ihjäl varandra. Alltså jag tycker om det här gänget, det är svårt att inte tycka om dem. Okej, okay, fokus. Fokus. Varför ligger jag på jättelåga för piss? Armory locker. Uppfattat. Jag får hel med det. Vi får se om det är en fördel att... Vi får se att om det är en fördel för dem att komma från match till match, eller om... Klart det blir en fördel, de är väntat. Ja, fast det var en lång match på andra sidan. Jag kan säga så här att efter förra veckans match, den matchen så... Oh my god! Typ killar ni varandra nu igen. Kanske. Jag kan spawn pix. Där är du. Där uppe, akta. Drönar ute. Valkyrie kommer och antagligen... Jag kollar datarummet. Det där var en misstag. De har öppnat upp i datarummet, så det finns skottgluggar i security room. Men det är ingen där. En verklig bort fan. Ska jag checka server room? Server room kollar jag, och de har skottgluggar öppnade, men det verkar inte vara någon där. Jag kan i alla fall inte hitta någon här. De har sett en kamera, tror jag, inne i security. Det tror jag också. De är lite redo för att förstöra. Yes, jag ska kolla hur det står till med deras mirrorfönster. Mirrorfönster borta. Fan. De har kamera. Två stycken där. Vart ni vill... nevermind. Jag skjuter sönder alla saker och de sitter ut. Jag täcker rygg. Ja. Ah, fuck, han fick min drone. Ja, en bandit saker bort i alla fall. Den flashen var underbar. Se till om ni vill att jag ska spränga något. Ja, jag spränger nu. Ser bra ut. En inne i desk. Uppfattat. Försök köra en plant om ni kan, alltså, men... ni var inte så långt in som jag trodde att ni var, men Vigg flankar dem nu. Jag försöker, fan. Lycka till. Jag kan göra lite damage på dem, om jag vill... tror inte jag kan dö. Typiskt. Från objektiv. Men, vad sköt de? I rygg. De har öppnat upp väggen emellan. Det var därför de barrikaderade där, givetvis. Jag är så dum. Jag tänkte inte på varför de hade barrikaderat. Diffusen. 25 sekunder. Gord, det kommer bakom. I tappan, Diego. Raven, ta diffusen. Valkyrie ner på 25. Det kommer inte gå bra. Nej, det kommer inte. Ja, de kommer rygga också. Men de tog ju... Jag borde fattat varför den där reinforcen var där, men... Den var för att de skulle kunna få göra på det viset utan att vi sköt dem genom väggen. Och jag insåg inte det. Ska vi köra vi kan köra samma som kör Mira. Jaha. All right. Okej. Okay. Nice rope, by the way. Jag tyckte väldigt mycket om den. Tack. Jag försökte. Ja, det låter bra. Jaja, för helvete. Och jag får helvete med. Kör med klassiska... Jag glömde ju bort att göra Legion. För helvete, min favoritgubbe för hin. Slänger jag ut 10 stycken på ett ställe så dör han. Ja, men sen säger de om du vann en viss slags 10 stycken på ett ställe. Då ska jag buffa honom, så jag blir glad. Nej, Vigge! Varför gör du det? Jaha, du ska... Okay. Det är Mira. Just det, jag glömde bort att det var Mira. Då är vi... Har de Twitch från den här? Inte sett någon än i alla fall. De har sett mig i alla fall, men jag har inte sett någon Twitch från. En room borta.
Två har jag skjutit. Tre bort. Okej, okay, jag kommer köra hard anchor på A. Nej, jag stannar på pointen också. Vi har nästan inte alls försvarat B, så att ni vet det. Vad i helskotta? Ripp. Spel laggar igång som en jävla galning. Precis när jag sprang ut. De har Twitch run. Jag fattat. Död, den dog. Utgå från att de har... Nej, precis. Ah, jag är död. De kom från... antingen så kom de från två håll, eller så är ju... missuppfattade jag. De har från norra sidan. Yes. Jag tror att jag missuppfattade. Det är en som sprang in. Jag är precis bakom smoken. Amen. Va? Va? Jaha, han var i korridoren. Vad fan var det? Alltså det där var ett väldigt bra synkroniserat anfall måste jag säga. De kom från tre jävla håll på A. Och det är jäkligt duktigt av dem. Det är nu till att vinna attack då vi ska köra bara mot dem här. Vi borde försöka spana på samma ställe, så vart ska vi spana? Jag behöver faktiskt inte så mycket. För sig, vi kanske ska vänta och se vart de är först innan vi bestämmer oss för det. Den detaljen. Yeah. De är en arm nu va? Ja. Det här... jag kommer inte ihåg vad det heter. Server. Ja. Ella. Jag fastnade med dronen! Bandit planterar mot badrummet. Vi har Ella ovanför objektiv. Uppfattat, jag ser henne. Ja, hon kommer ju snart picka därifrån. Ella traps, lite överallt. Har vi en plan? Vinna. Uppfattat. Vad plan? Vad händer om planen inte funkar? Jag är träffläge. Då förlorar vi. Vinner vi. De dampar på. Ah, fan också. Går det customs? Custom checkpoint. Uppfattat. Massor av barbed wire på min ping. Jag ser det. Det är så massor, sinnessjukt mycket barbed wire. Kan jag förstöra om det är skott? Ah, där, du höll den vinkeln. Alltså för helvete då. Rätt kul. Hur du sa det, var det kul? Jag hänger på dig, Raven. Mm. Vi försöker slå ut Valk och... Ella är ju där uppe någonstans. Ja, Ella. Ja, jag hade en ping. Hon är där! Jag vet inte om hon lyckades kasta en av sina granater eller vad som helst. Ah, just det, hon kan kasta dem. Hon kastar dem rakt på mig i alla fall. Okej, okay. Det var tydligen inte en träff av någon konstig anledning. Täck mig! Spräng kommer. Ja, jag vet inte. Övervåningen, eller hon peakade perfekt. Se tillbaka. Lilla halvskyddet här. Bekämpad! Okej, okay, skitbra. Men... jag vet att det inte spelar någon roll, men... fuck that. Spräng kommer.
kom det därifrån? Security. Bandit. Ah, han är levande. Ah, fan också. Captain Hodor dödad, men han är vid andra bomben. Valkyrie. Planta i dörren här. Längre in har de hål i taket som skjuter neråt. Oh, du. Ja, du är uppe i crossbow. Lycka till. Oh! För helvete. Don't! Men. Det gick nästan i alla fall. Det var inte dåligt i alla fall. Med tanke på vilka ranks vi körde mot så är jag faktiskt förvånad över att gå så här bra. Ja. Jag förhjälper det. Jag är för fan. Jag är för fan. Jag är helt mänskbra, lite puls fan. Nu då? Jag har ingen aning om vad vi borde köra. Mm. Nej, jag vet faktiskt inte då. Nej, vi kör Ventilation Room Workshop då. Om inte annat så lär det väl överraska. Ja. Ja, de här är bra. De har faktiskt inte riktigt inte ordning på scoreboard, men de har 1, 2, 3, 4, 5 i kills. Ja, det är lite faktiskt komiskt. Ja, det, och, nästan i perfekt ordning också. Ja. Där ändrades ordningen ytterligare, så fan också. De sabbade ju ordningen. Kan min... Tack. Ut då. De får ju fixa där uppe. Ska vi ta action? Ja. Ja, jag springer upp. Bara pinga. Jag tar den andra hatchen. Gör det. 5 seconds left. Finns det någonting ni tycker är sinnessjukt viktigt att vi reinforcer? Nej, det är klart. Då kör jag en reinforce här. Bara för att. Jag tänker hänga i badrummet. Ja. Yeah. Därför att nu är det så reinforcerat och castle barricadat att det faktiskt är en bättre plats. Jag kan... vill att jag ska öppna upp den här luckan också? Nej. Det kan jag göra själv om jag behöver. Just nu är jag bara nöjd med att det finns tillräckligt mycket skydd här. Oh god. Alltså, vet ni vad som får mig att känna mig gammal? Mm. Jag blev precis inbjuden till en skolåterträff. Usch. Ja, jag går ju fortfarande i skolan, så det blir svårt nu. Jag är bara 30! Ja, bara och bara alltså. Inte så sant, men bara och bara. Jag är fortfarande bara 30! Rök i... Är så för objektiv. I en par, eller? Din nitro träffade väggen. Fuck. Alltså, så mycket fuck är det inte. Det är bättre... Shit. De hoppade ut nu. Gläser. Täcker frontvägen in. Gläs täcker fronten. Fan vad den här headshot. Ja, de är i taket också. Alltså. Ja, jobbig läge där kan jag säga. Jag kan inte säga mer. Varför när man är fast på en spin? Ah, fan! Twitch sköt mig bakifrån. Jag trodde att jag faktiskt skulle lyckas med att springa runt, så... Ah! Snyggt skin hade hon ändå. Det där high skinet för Twitch är fantastiskt. Ah, ja. Det är nästan så att jag vill köra en recruit rush bara för att, men... Jag kör en smoke med Montaigne, så... Tror det vi behöver en turtle formation. Alla plockar shields och så har vi en Blackbeard som sitter uppe i mitten. Det skulle vara nice.
Fukt. Jaha. Fuktskador. Ja. Det är lite hål i taket som han besiktar. Han besiktar den lägenheten. Ja. Kolla efter frukt. Vad är de? Va? Yes. Är de där uppe? De är där uppe. Ah. Alltså eftersom vi har, spelar fler runder normalt så kan samma punkt hållas mer än en gång. Ja. Vill du va? Jag för mig att det är en av inställningarna till och med. Så att det är någon mix-up på. Ja, jag har men med points. Har vi en plan eller tänker vi bara dö igen? Nej, bara kör på. Jag bara kör på. Okej, men var beredd på att de verkligen gillar att liksom hoppa ut. Ja. Och server room kommer det finnas någon i. Ja. Och ni vet vad de kommer göra i server room. Ja. Oj. De har till och med öppnat fönstret där. Jag är träffad. Snyggt skjutet. Jag är träffad av någon konstig anledning. Jag fattar inte riktigt hur de kunde få en vinkel på det. Jag har krypit bakåt nu, men så. Jag borde vara okej nu. Ja, lite längre bak va? Efter hörnet. Okej. Klart. Jag kom. Det var du. Ja, det var jag. Nej, det är ingen reaktion. Hela server room. Jag är död. Tacka. Det förklarar varför jag inte fick så, den jäveln. Är det någon där uppe? Server room. Ja, det är det. Ella. Alltså, med tanke på den strategi de kör så använder de faktiskt The Lord helt rätt där. Ja. De har Ella, effektivt så. De har effektivt spärrat av hela. Snyggt. The Lord is down. Jesus. Alltså, jag är inne på point. Jag vill bara säga det. Det spelar egentligen ingen roll om du är inne på pointen därför att vi har inte en diffuser där. Montagna slåss med... Ja, det spelar verkligen ingen roll. Snälla! YOLO! Inte. Oh, ja. Jag tror lika snabbt jag där med själv. Två stycken 05. Det ironiska är att alltså den där Ellan som stod där bara sänkte ju hela den rundan alltså. Ja. En ensam Ella. Man vinner inte alla games. Nej. Ja. Och nu har vi lärt oss lite mer inför nästa vända att vi kanske borde öva oss lite mer. Det enda jag har lärt mig är att verkligen spela The Chanka. The Lord must be played. Ja, han plockade ut en kill trots allt. Och sen dog han. Men han plockade med sig en. Absolut. Men jag försvinner. Ja, det gör jag också. Ja, magi. Så får vi helt enkelt använda resten av veckan för att öva lite mera. Oh yeah. Yes, ha det bra. Detsamma. Okej.